Då ska vi ta oss an ångerrätten som är nästa del i den här materiella delen av distans- och hemförsäljningslagen, det vill säga innehållet i distans- och hemförsäljningslagen. Och då är det så här att enligt distans- och hemförsäljningslag så har konsumenten rätt att ångra sitt ingångna avtal om köp av tjänst eller lös egendom inom 14 dagar. Den här 14-dagarsperioden kallar vi för ångerfrist. Vi ska titta lite på vad vi har detta i lagen bara innan vi går vidare. Konsumentens ångerrätt, ni ser att det börjar på 10:e paragrafen. Konsumenten har rätt att frånträda avtalet, ångerrätt, genom att till näringsidkaren lämna eller sända ett meddelande om detta inom 14 dagar från den dag som anges i 12:e paragrafen. Och det är den då som kallas för ångerfristen. Så om vi ska vara lite mer petnoga än vad jag har varit så borde här stå konsumenten har rätt att frånträda avtalet, ångra sig inom 14 dagar. Sen borde vi haft den inom parentes 2 kapitlet 10 paragrafen i distans- och hemförsäljningslag. Så ni kan lägga till det, 2 kapitlet 10 paragrafen. Det är där vi har grunderna för ångerrätten. Ångerfristen som sagt var, den har vi i 2.12 och den börjar räknas från den stund då de här 14-dagarsperioden kallar vi för ångerfrist. Ångerfristen börjar räknas, dag 1 börjar när konsumenten får varan i sin besittning. Om det handlar om köp av lös egendom så är det när konsumenten har det lösa egendomen i sin kontrollsfär. Typiskt sett, vi tar ett enkelt exempel, du får mobiltelefonen i din hand eller i din brevlåda. Då har du den normalt sett i din besittning. Då börjar den här 14-dagarsperioden att räknas. Om det är så däremot att du köper ett matsalsmöblemang med bord och stolar. Och så får du bordet och 3 av 6 stolar, men de 3 kvarvarande stolarna, de är restnoterade på lagret så du kan inte få dem riktigt ännu. Men du har köpt allting som en enhet i ett köp. Då räknas ångerfristen på hela köpet från det att du får den sista stolen. Så då kan du få längre ångerfrist trots att du idag får större delen av beställningen. Men sen så om 2 dagar så får du resten. Då börjar inte ångerfristen för någonting i hela köpet förrän om 2 dagar. Kan vara lite bra att veta. Det har vi 2.12 andra stycket. Vid avtal om tjänst så börjar ångerfristen den dag så avtalet ingås. Det vill säga att om jag idag beställer en tjänst att någon snickare ska komma hem till mig och byta mitt badrum. Då börjar ångerfristen idag och jag har 14 dagar på mig att ångra mig. Det är inte 14 dagar från det att snickaren kommer hem och börjar riva i mitt badrum. Det hade varit lite konstigt för de hinner ganska långt på 14 dagar. Och då skulle jag kunna ångra mig alldeles för sent. Om det är så däremot att de jag beställer tjänsten idag så kommer de att börja imorgon. Då har jag fortfarande 14 dagars ångerfrist. Men jag kommer såklart få betala för den del av jobbet som de gör. Det kommer jag till snart. Nu kommer det 2 punkter på en gång. Vi tar det så, det spelar ingen roll. Här av 2.12 fjärde stycket. Titta på det. Ångerfristen enligt första tredje stycken börjar aldrig löpa förrän konsumenten har fått information om ångerrätten enligt 2 paragrafen första stycket 9 punkten i det här kapitlet. 2.2 första stycket 9 punkten. Och det var ju i den här informationsplikten jag pratade om i förra filmen. Då är det så att där sa vi ju det att här konsumenten måste få information om ångerrätten och ångerfristens längd. Är det så att konsumenten inte får det, ja då börjar inte ångerfristen räknas förrän konsumenten får den informationen. Och det kan ju dröja, jag menar, om jag köper någonting idag så kommer säljaren på om 2 veckor att de inte har informerat mig om att jag har ångerrätt. Då börjar inte ångerfristen förrän om 2 veckor.
Och då kan man ju tänka sig också en situation där säljaren inte alls kommer på att de har glömt att informera mig om ångerrätten, utan de struntar i det helt. Och då skulle man kunna tänka sig att då har jag ångerfrist forever, men så är det inte, utan längst ett år. Så jag kan som allra längst ångra mig ett år efter att avtalet ingicks. Däremot, ja precis, men det normala är ju att det är 14 dagar från det att jag får varan i min besittning eller 14 dagar från det att avtalet ingås om tjänsten. Men det är maximalt då ett år ifrån det att jag ingick avtalet, eller i det fall förresten som jag skulle fått, som jag fick varan i min besittning, om det är en vara jag köpt, så är det maximalt ett år därifrån. Under förutsättning att jag inte får någon information tidigare om det här med ångerrätten. Just det. Blev lite rörigt, men ni förstår nog vad jag menar. Så 14 dagar, för att sammanfatta, 14 dagar från det att avtalet ingås, om det är en tjänst. 14 dagar från det att jag får varan i min besittning, om det är köp av lös egendom. Den här 14-dagarsperioden börjar inte räknas förrän jag har fått veta att jag har ångerrätt, om säljaren glömmer att informera mig om det vid köpet. Så då förlängs ångerfristen, men den kan aldrig bli längre än ett år från det att den annars skulle ha startat. Säger så. Om det är så att jag utövar min rätt att ångra mitt köp, då får det en rättsföljd, en rättsverkan, eller ett antal rättsverkan. Det ena, vad gäller varan, om det är en vara jag har köpt, så är det som huvudregel så att jag måste ju såklart skicka tillbaka den. Och jag ska göra det utan onödigt dröjsmål, det betyder så fort som möjligt, senast inom 14 dagar. Och jag ska själv bekosta frakten tillbaka. Under förutsättning att vi inte har en del i vårt avtal, att jag får skicka tillbaka det gratis. Och det är inte helt ovanligt att de har det som försäljningsknep, att köp hos oss, ni får skicka tillbaka det gratis. Och då är det klart att då får man det. Men om man inte har ett sådant avtalsvillkor, då måste man som köpare själv betala för transporten tillbaka. Där framgår 2.13 första stycket. Vad gäller återbetalning så är det såklart så också då att när jag gör det så ska jag få tillbaka mina pengar. Och då ska näringsidkaren skicka tillbaka pengarna till mig utan onödigt dröjsmål, det vill säga återigen så fort som möjligt, senast inom 14 dagar. Men de behöver inte göra det förrän de har fått varan. Om de vill hålla inne lite säkerhet där för att verkligen få tillbaka varan, så behöver de inte betala tillbaka förrän de har fått den. Här framgår 2.14 första stycket. Det sista framgick visst av 2.14 andra stycket. 2.14 första stycket var det här med återbetalning, 2.14 andra stycket att de får vänta med den tills de har fått varan. Och ersättning, då är det så att jag kan behöva betala ersättning till säljaren under förutsättning att varan, om det är en vara jag köpt, om det är liksom så, en lös egendom jag köpt, att den har tappat i värde på grund av att jag har haft den hemma och testat den. Så då får jag betala en ersättning som motsvarar värdetappet. För de måste kunna sälja den här vidare sen, och har den då tappat mycket värde så får jag ersätta dem för den mellanskillnaden där. Och det här framgår av 2.15 andra punkten. Och tredje punkten, 2.15, så är det så att det var det jag sa innan, det här med om det är en tjänst jag köper så får jag såklart betala för den tjänst de har hunnit utföra innan jag ångrar mig. Det vore ju jättekonstigt annars. Annars kunde jag anlita massa olika entreprenörer som gjorde liksom en del var och så bara ångrade mig hela tiden och slapp betala för det. Så hade de redan varit och kaklat halva väggen när jag skickade hem dem. Det hade varit lite taskigt tycker jag. Så var det med ångerrätten, hörni.